Hei, den tobla av konstnär Shakir Khalilov kallas Phoenix Constellation. Det är målning med akrylfärg på duk. Konstnär Khalilov jobbar i genre abstrakt konst, abstrakt expressionism. Det är fri penselföring när man har ingen tid på att planera i förväg och försöker komma i djupare nivåer i medvetandet. Nästa tavla av konstnär Khalilov kallas Rain Smile. Det är samma teknik, det kallas teknik, drop-teknik. Man kan se inte bara på dykutan och kanske kasta ögonblick lite vidare. Det är båda två tavlor görs i med spontanitet utan att något planering för väg. Jag ska fortsätta berätta upp om konstnär Khalilovs konst i nästa gång. Hej då!